Ja, men om jag jämför lite grann med förra året där jag tycker att summeringsmässigt så blev det någon form av utgå ifrån kunden. Och man kan säga att i mycket är ju dialogen från scenen och i pauserna densamma, att det är mycket att utgå ifrån kunden. En liten skillnad idag där jag tycker mycket tyngd har lagts är att man säger på något sätt gå på lite känsla, gå på lite fakta, och man har en liten tendens till att hela tiden prata om data. Men jag tror vi alla vore betjänta av att prata än lite mer vad vi pratar om. Vad är det vi ska göra och hur gör man det? Jag tycker fortfarande att i många liknande dagar, även om jag tycker att det är bättre här mot många som man kan jämföra, så lite mer vad och lite mer hur. Och en annan reflektion är att jag skulle nog gärna se att oavsett vilket bolag som är värd, att man bara har skarpa kundcase som dras av kunden. För en tredje reflektion är ju att i publiken idag så sitter det ju alltså uppskattar 100 beslutsfattare som antingen är precis under ledningsgrupp eller ledningsgrupp. Jag tror att de är oerhört nöjda med dagen, många. Men jag tror också att ett snäpp till vad och hur och ett snäpp till i trovärdighet, att det faktiskt är den riktiga kunden som berättade, tror jag alla vore väldigt betjänta av. För väldigt bra publik och många duktiga på scen.